Ord Johansen tørst verskattanleier I Norrland 1000 og samskipper for disse filmsvikene som er oppe. Heter en, jeg synes det Arvus listagreina för hållt vi. Går så bara tid att det kommer vis ner? Ja, kanske då att akkurat filmer och norrländska filmer inte så gott forum här I färjan. Man ser det själv I biografen och så det går så en årsök till att vi då har valt att sätta det och skrona. Och så såg det att jag stod under det som spyrer här I färjan att det näcka gångt och man ser föringar utbygga sig och att vi har här I huset några karmar som kunde stå under till som spyrer ut I samhällen. Och så såg det också att Norrland hus har 5-årig jubileum och här har så valt att sätta fokus på några listagrönder som kanske inte gör så väl om på. Ja, det nytt och avhörst. Vantar du stor undertöker för stället här så? Det är inte tar första spå om. Det är sjön I hästfärgerna och tog har också valt att göra skrån och så att alla dävren faktiskt vänder sig till bötten och ung. Det var ungdomsfilmer men det var spännande filmer. Så jag vånar att här kommer det fullt hus av ung folk och så sjön det till de stora spelfilmerna klockan 8 om kvällen är det ganska mer att vuxna atelier som vi väntar kom till och jag tycker att den törvor av hela filmen och jag vanliga faktiskt att gå ut men sån man vet inte. Stora tack och gå ett nu till här. Tack för det.